God morgon! Hej, välkomna tillbaka till Guldfarmen. Idag ska vi bygga ett kontrollrum. Det ska ligga här mitt emellan plattformen där vi dödar grisarna där uppe och sorteringen där nere. Vi ska också bygga ett sätt att ta oss upp hit så man slipper flyga eller klättra på stege. Men först tänkte jag visa de förändringar jag har gjort på sorteringen sedan vi senast sågs. Häng med! Som ni ser så har det blivit lite annat ljus här och det beror på att jag har bytt ut de hela Smoothstone-blocken till Froglights. Och det är helt enkelt för att det inte ska spåna grisar här där det inte finns några glas eftersom det faller ner saker från himlen här. På slabsen spånar ingenting men det spånade på de hela blocken. Och Froglightsen gör ju också att vi får ett härligt ljus här vilket kommer vara bra sen när vi bygger in alltihop. Jag har också gjort så att vi har 2 stycken slabs mellan varje Froglight. Och det är helt enkelt för att jag upptäckte att ibland så blev items hängande så de ramlade aldrig ner förrän vi fick just det här partiet där vi hade 2 slabs. Här har vi guldsorteringen och där hade vi byggt en crafter som tog hand om nuggetsarna och gjorde dem till ingots. Men jag hade inte riktigt tänkt så att crafterns uppsättning stack fram för långt här. Och skulle vara i vägen för det vi ska bygga på idag. Så därför så har jag byggt om här. Varje filter går till en egen dubbelkista. Och från dubbelkistorna så går det en slinga under. Så att nuggetsarna flyttar sig runt i hopperna. Och sen sugs de ner i hoppers som går till 2 stycken crafters. Men det som är fiffigt också det är att crafterna plockar upp på olika ställen i slingorna. Och det är 3 stycken hoppers som matar varje crafter. Så att vi får upp hastigheten på craftandet väldigt, väldigt mycket. Och det gjorde också att vi inte längre behövde våran dropper elevator. För att nu kom vi ner längre i höjd. Så att nu åker nuggetsen som kommer från ugnarna rakt in i en utav crafterna. De förändringarna har jag gjort. Sen vet jag inte om ni tänkte på det, men jag har också bytt till svart glas. Jag har tänkt att vi ska göra svart glas på allt glas som ska vara kvar. Men jag använder vanligt glas när jag bygger temporärt. Det är helt enkelt att jag tycker att svart glas blir lite snyggare när man spelar. Framförallt om man spelar och inte har connected textures som jag har. För då blir det inte lika tydligt med svart glas. Vi kan slå av det får ni se skillnaden. Det vanliga glaset på en väldigt tydlig kant mellan varje block. Medan det svarta glaset blir mycket mindre tydligt. Och stör mycket mindre. Så därför så tänker jag att vi ska köra svart glas på det glaset som ska vara kvar. Men då är det väl egentligen bara att sätta igång. Som ni ser så har vi ett ganska stort hål i mitten utav golvet där uppe. Och det är helt enkelt för att här ska vi bygga ett hisschakt. Så att man automatiskt tar sig upp och ner ifrån guldfarmen. Hisschaktet tar ganska mycket plats och det är också därför som jag har valt att inte bygga någonting här i mitten utan att schaktet kan få passera rakt igenom. Tanken är att man ska kunna åka 2 stycken hissen samtidigt. Får se om vi får till det. Här kommer ju schaktet komma upp vilket gör att vi har inte så mycket utrymme i kontrollrummet med den ytan vi har idag. Så det här är bara en markering kan man säga. Mellan våran övre plattform och kontrollrummet så tänker jag att vi ska ha ett rum i mitten.
Så vi har en trappa härifrån som går upp en bit och sen går upp åt andra hållet. Och där tänker jag att vi ska ha enchantment-uppsättningen. Men jag tänker att vi börjar med att se till att vi får hissen att fungera. Och då börjar vi där nere. För det är ju därifrån man kommer och det är där vi måste se till att det funkar. Jag har byggt en vinkel utav scaffolding och den stämmer precis med hålet där uppe. Så vår footprint är 6 gånger 5. Och jag tänker att vi ska ha öppningen häråt. Jag tror att vi gör så att vi sätter 2 scaffolding här som en pil. Bara för att veta att det är däråt som öppningen ska vara. Just det. Det glömde jag säga. Det har hänt en sak till sen sist. Jag tror att jag har sagt att vi ska bygga en bartering här också. Så att jag har påbörjat det lite lätt med att skaffa 3 stycken piglins. Här har det visst kommit en. Sådär. Oj då, jag har inte guld på mig. Det var dumt. Det var dumt. Hur som helst, 3 stycken piglins. Vi kommer behöva 21 stycken till så att det finns gott om utrymme. Men jag byggde en spårningsplattform för att vi ska kunna skaffa oss dem. Hissen är inte min egen konstruktion. Jag har tagit ganska mycket inspiration från en YouTuber som heter Derby Jones. Och jag kommer lägga en länk i den här filmens description till hans tutorial. Jag har satt ut obsidianblocken här nere och det är helt enkelt så att de kommer stanna maskinen så att den inte kommer vidare. Jag har också placerat obsidianblock där uppe så att när hissen kommer så stannar den och inte trycker sönder någonting av våra bygge där uppe. Så att då är vi redo att få ta nästa steg och då ska vi ha redstone i botten. Och redstonen kommer vi använda för att aktivera vår flying machine. Då ska vi börja bygga på flygmaskinen. Och vi börjar med en observer som tittar på redstonen. Observern ska ha en sticky piston ovan sig. Jag kan inte prata då. Observern ska ha en sticky piston ovanför. Och sen ska vi ha 2 stycken slimeblock. Mot slimeblocken där uppe ska vi ha en ny observer som tittar uppåt. Vi ska ha en ny sticky piston och vi ska ha 2 stycken honungsblock. Honungsblock funkar på samma sätt som slimeblock. Men honung och slime fastnar inte i varandra. Så därför så är det perfekt att kunna varva honung och slime när man gör flygmaskiner och sånt här. Där de är i närheten av varandra men man inte vill att de ska fästa. Jag inser att vi har ett problem. Det är ett problem jag inte trodde att jag skulle ha, men jag har faktiskt inget järn. Häng kvar här så är jag snart tillbaka. Jag är i min bas och ska hämta järn och lite annat. Men det har hänt en del grejer här som jag känner att jag måste visa för er. Jag ska bara se om jag hittar ett par. Vi gör nya. Leads har blivit billigt så att det är lika bra att köra på. Jag har precis lärt mig en ny sak om mekaniken i Minecraft. Jag var ju medveten om att bybor kan bli förvandlade till häxor med Oscar. Men jag var inte riktigt medveten om att det kunde ske även när de var inomhus. Så här har vi ett litet problem så att säga. Jag tänker att ta död på häxan är inte hela världen, men då har vi en bybo för lite. Så frågan är om vi helt enkelt ska slänga in lite bröd till killarna där, sen får vi se om de kan göra något åt det. Men när jag var här och såg det så upptäckte jag också att det stod någonting här borta som jag hoppas är kvar. Nej. Säg inte att den inte spånar bara för att jag skulle hämta mitt lead. Det stod en skeleton horse här nämligen.
Nej, typiskt. De är ju så coola. Nej, den är borta. Vad retligt. Ja. Men då har vi ändå en häxa att ta hand om. Ja, nu har vi inga bybor kvar inne. Då får vi helt enkelt lösa det. Det är ju som tur är så att vi har ganska gott om bybor. Så att det kan vi fixa. Men det blir kanske inte just nu. Från början hade jag tänkt att hisskorgen skulle vara byggd i järn. Men jag har tänkt om lite. Jag tror att rent färgmässigt och utseendemässigt så kanske det är bättre att faktiskt ha det i koppar och låta den ärga så att den blir lite grönaktig. Det stämmer lite bättre med paletten som bygget kommer att ha i övrigt. Det blir lite mer nädder och lite mindre modernt. Så vi börjar så, får vi se hur det blir. Då ska vi se. Flying Machine är klar. Då ska vi fortsätta med att bygga upp själva korgen. Och då behöver vi 2 slimeblock till. Så. Och så behöver vi ett slimeblock där. Och sen så tror jag då att vi kör på koppar. Då sätter vi ett kopparblock där, ett kopparblock där. Kopparblock där, ett kopparblock där. Då har vi vår hiss. Det innebär att golvnivån behöver vara 3 block upp. Men det är inga problem, det fixar vi. Så, då fortsätter vi med nästa Flying Machine. Jag tänker att vi vill ha lite mysig belysning in i hissen. Så vi sätter dit en copperbulb. Ska vi bara ha en knapp så vi kan tända den. Det har vi inte. Då får vi vara lite kreativa. Och så sätter vi en torch. Där, så. När den här oxiderar så kommer den lysa mycket, mycket svagare sen. Så att den behöver inte... Just nu så lyser den alldeles för starkt tycker jag. Men det kommer lösa sig. Då är det dags för den sista Flying Machine också. Sådär. Ska vi se om det fungerar.
Känns som att jag kanske hade missat någonting här. Eventuellt. Jag tror att koppar blir mycket snyggare än järn. Och jag hade ju tänkt att sätta järnblock hela vägen upp så att det blir stängt när man åker. Det innebär att när jag nu byter till koppar så kommer det gå åt en gräslig massa koppar. Så jag tänker kattkoppar. För då blir det i alla fall bara en fjärdedel så många block som behöver minas för att få till det. Jag tror att det helt enkelt det bästa är att försöka hitta en kopparvein eller en bra grotta med mycket koppar i, så kommer det här lösa sig. Men det kommer ta lite tid. Men som sagt, jag har testat lite fram och tillbaka och det blir snyggast tycker jag med vanliga kopparblock inne i hissen. Och sen får dörren och panelen som man åker mot vara kattkoppar. Och sen ska det naturligtvis oxidera. Men nu tänker jag att det är dags att se om det här fungerar som det ska. Vi trycker dit en fackla här och ser om det lirar. Jajamän, hissen åker som den ska. Det är bra. Ska vi bara se att den hamnar rätt där uppe också. Just det. Jag skulle sänkt den ett steg till. Men jag missade att flyga upp och sätta dit obsidianblocken. Så det blev aldrig gjort. Så den är ett hack för högt upp. Men när vi får ner den ett block neråt så kommer det bli alldeles utmärkt. Då ska vi ta och skicka ner den och sätta dit obsidianblocken så att den hamnar på rätt höjd. Så vi sätter dit pistons. Så. Härligt. Ska vi bara försöka att inte bli av med de där obsidianblocken igen. Den tutorial som jag har tittat på för att bygga hissen hade inga dörrar. Och det tycker jag är lite dåligt. Så att jag har satt dit en dörr här. Och sen har jag försökt att fixa en mekanik som får det att funka. Dörren stängs genom att de här två pistonen trycker på. Och det styr vi genom att vi har ett fackeltorn. Så när korgen kommer ner, då kommer den här observern känna av det. Och den här observern kommer skicka signalen vidare till en copperbulb som tänds. Och när den tänds, då släcks den här facklan. Och den tänder den där facklan, som släcker den där facklan och då öppnas dörren. När sen korgen börjar röra sig uppåt, ja, då slocknar copperbulben. Och tvärtom med facklorna och dörren stängs. På det sättet. Jag vet inte riktigt om det här kommer ställa till det framåt med utrymme. Men det ger sig. Så nu ska vi försöka bygga samma sak på den här sidan. Så, och sen ska vi då ha en fackla här. Och vi ska ha en fackla här. När man sätter en fackla så här och den slocknar så hinner den inte slockna på en gång. Så att den trycker ut blocken. Så man får köra en fackla till så att den drar tillbaka dem.
Sånt där som man bara gör av farten när man vet om det, men det kan se lite konstigt ut. Så, då har vi symmetri och båda dörrarna kommer stängas så fort korgen börjar röra sig. Nästa steg nu, det är att vi behöver ha en knapp som vi kan aktivera med. Och då är jag skulle egentligen, om jag fick välja helt fritt. Nu är det ju inte så att man får göra det alltid när man håller på med Redstone. Men egentligen så skulle jag vilja ha knappen där. Problemet är att om jag sätter den där, kommer jag ladda pistonen och då stängs dörren och så kan vi inte ha det. Då skulle vi kunna tänka oss att ha den där. Når vi den då? Prova att sätta en knapp där. Ja, men det gör vi ju. Man måste ju kunna nå den inifrån hissen. Om vi sätter den där så breddar vi lite, för jag vill inte att det ska kännas som att man går i en lång tunnel för att komma till hissen. Ja, nej men det där är bra. Så, på baksidan så ska vi sätta en observer här som tittar uppåt. Sen ska vi ovanpå den observern sätta en repeater. Så. När vi nu trycker på knappen då kommer repeatern tändas och observern kommer se att repeatern tänds och skicka en signal neråt. Därför att jag vill ha ner signalen nu ända ner till bedrock. Inte så. Så. En, två, tre, fyra, fem. Det där borde ju faktiskt räcka. Då kanske det är lika bra att köra ett test och se om det här nu lirar. Då om jag har tänkt rätt så ska det, så fort vi trycker på knappen så ska maskinen åka iväg. Om jag tar bort mina begränsningar här borta förstås. Så. Nu får jag väl ändå skärpa mig. Kolla, dörren stängdes och maskinen åker iväg. Det är ju fantastiskt. Aha. Det tycker jag i alla fall. Jag har byggt på lite här och nu är hissen på väg ner. Ska vi se om det funkar så som jag har tänkt mig. Mycket bra. Fantastiskt. Precis så som jag ville att det skulle funka. Det här kommer bli super. Då behöver vi göra samma sak där uppe. Och det kommer vara lite utmanande på ett sätt för att vi behöver ju där uppe känna av på liknande sätt när korgen kommer upp och fixa till dörrarna.
Sen behöver vi se till så att man kan få hit hissen om den är där uppe. Och tvärtom. Så att det är ganska mycket som kommer byggas här emellan. Det kommer gå åt massor med material, men jag tror att det är värt det. För att är det någon där uppe och någon annan kommer hit så vill man ju kunna få ner hissen och komma upp. Så att jag tror att vi helt enkelt kör upp hissen igen. Dörröppningen här uppe blir lite mer komplicerad eftersom vi inte kan vara under korgen. Jag har satt ett antal observers som tittar på när det översta blocket i korgen kommer upp. Kör en bulb, en comparator och sen en fackla på samma sätt som där nere. Det blir fler observers och färre facklor. Ska vi bygga samma sak på den här sidan. Därför att där nere klarar vi oss med en uppsättning, men här får vi köra 2. Jag vill ju inte att det här ska bli för stort. Jag vill hålla det så tight som möjligt. Och det är klart att det hade gått att göra det enklare att bygga. Men då hade det också krävts att det tog mycket mer plats. Och jag gör hellre lite fler observers än att det blir ett alldeles för stort bygge. Så, där ska vi ha en fackla. Så. Och nu är ju korgen faktiskt här, så att då ska vi ta och tända bulben. Och då öppnas dörren. Så då har vi fixat dörrar både uppe och nere. Sen har jag gjort knappen som startar maskinen och går neråt här. Och i det här fallet så var vi tvungna att använda oss av ganska mycket observers för att komma förbi. Självklart hade det funkat utmärkt att gå ut på kanten, men jag vill inte det för där ska jag ha lite andra grejer i tanken. Så jag gjorde en liknande lösning som där nere med knapp på ett block, en repeater, en observer som tittar, en observer till som tittar och sen en redstone-ledning där uppe som leder ner till pistons som slår ut över observerna så att maskinen börjar flyga neråt. Så då har vi funktionen i hissen klar. Men det fattas ett par grejer. Därför att jag vill ju som sagt att man ska kunna få ner hissen om den är uppe om man trycker den nere. Och på samma sätt få upp hissen om den är nere om man vill åka ner. Nej, vi är inte klara. Vi har ju missat att vi har ju inget ljud här uppe. Det måste vi fixa först. Nu blev det svårt. Det här blir överkomplicerat, men det är bara för att jag är sån. Där sätter vi en comparator. Så får det bli. Det gäller att passa sig så att man inte sätter några block som kan fastna i slime eller honungsblocken. För då stannar hela maskineriet och då blir det inte alls roligt. Jag har byggt om den här flying maskinen ett par gånger mer än vad ni har sett i filmen. Och det är inte något konstigt. Det är så det är att jobba med redstone. Tänker inte alltid på allting. Och flying machines är inget undantag. Så. En trapdoor där. Vanligt block där.
Så, då tror jag att det räcker. Bygga ut en liten plattform där. Då ska vi se, då kör vi en comparator här. Och så sätter vi redstone ner dit. Och så får vi inte vara precis under där dörren ska vara. För där kommer det ju bli, ska vi ha täckt hela vägen ner. Så vi måste utanför den. Och så får vi inte ha noteblocket där. Vi måste ha noteblocket där. Där ska vi ha noteblocket. Det innebär att vi ska ha guldblocket där. Och så ska vi ha 2 repeaters emellan. Så. Då är ju den stora frågan bara om vi har en noteblock på oss. Ser ju så där ut med det. Men vi har i alla fall fixat redstonen fram. Då ska vi flyga ner och se om vi har noteblocks. Så. Då tänker jag att nu är vi klara här uppe med dörrarna. Vi är klara med ljudet. Vi testar att köra ner igen. Och här funkar det. Det är ju utmärkt. För att koppla ihop våra knappar upp och nere så behöver vi en ledning som går härifrån och upp. Det innebär att när vi trycker på knappen här så ska antingen så står korgen här och då ska den åka upp. Eller så står den där uppe och då ska den åka ner. Och för att lösa det så behöver vi helt enkelt bygga ett torn med facklor. Jag vill att tornet med facklor ska komma upp exakt här. Och då skulle vi egentligen behöva lite grus för att kunna markera där nere var vi ska bygga uppåt. Och jag har ju faktiskt några piglins här nere som vi kan se om vi kan få lite grus utav. Kolla, nu har det blivit 4 stycken. Tidigare var det bara 3. Men det gör inget. Vi kommer behöva många fler. Det är inte allting man får som är användbart. Men där kom det grus. Kan vi vara nöjda så där, tänker jag. Men det där var inte alls så tokigt faktiskt. Det var ett av de bättre ställena den kunde hamna på. Så där. Nu har vi kopplat ihop den undre delen, alltså när vi trycker på knappen här nere via det här tornet med facklor. Och hisskorgen är där uppe, så att med lite tur nu om vi trycker på knappen så ska den komma ner till oss.
Men som vanligt när man håller på med redstone så behövs det lite tur. Nej. Ingen reaktion. Vi gör sådär då. Och hej. Nu så kommer den. Det är ju sådär att vissa kretsar behöver mer än en enkel puls som man får utifrån en server. Så ibland behöver man ha en repeater med lite delay för att det ska funka. Det där gick ju bra. Men vi behöver ju ha en motsvarande koppling åt andra hållet. Och då kommer vi behöva en fruktansvärd massa pistons och en fruktansvärd massa med servers. Här kommer fackeltornet upp. Och det innebär att när vi trycker på knappen då tänds den här facklan. Och då aktiveras de här pistonerna här uppe. Som får ner hissen om den är här. Det vi ska göra nu det är att vi ska se till att om vi trycker här uppe så ska den också komma upp om den är där nere. Och det gör vi helt enkelt genom att vi sätter en... Här är de piston som aktiveras när den är här. Vi sätter en piston här. På det sättet. Då innebär det att den kommer också bli aktiverad när man trycker på knappen. Sen ska vi ha ett vanligt block. Så. Och sen kommer det bli en observer under. Men vi skulle behöva ha lite scaffolding uppifrån, nerifrån. Jag ska bara se var gruset hamnar. Så vi vet var vi ska ha vår scaffolding. Där kom gruset. Det är där som vi kommer ha vår pelare som kommer ner. Och det innebär sen att vi ska ha en repeater med lite delay som vi kopplar ihop med den här ledningen. Det innebär att när vi får signalen ner då kommer den köra iväg hissen uppåt. Så jag tänker att vi borde kunna bygga. Vill vi ha scaffoldingen precis intill eller vill vi ha ett ifrån? Jag tror nästan vi vill ha ett ifrån. Om det går. Det är så trångt där uppe så att det är... Man vet inte riktigt vad man har plats med. Jag tyckte att jag tog i när jag placerade ut sorteringen men det tar mer plats än man tror det här med redstone. Nu kommer vi lite väl långt. Här ska vi vara. Observer. Kör en piston och ett block. Observer. Piston och ett block. Så där, då ska vi ta bort alla de här blocken. Jag börjar uppifrån. Dels för att det inte ska hända någonting neråt. Hade vi börjat nerifrån så hade den kört hela tiden.
Men också för att se att det faktiskt inte är så att jag har byggt fel någonstans. När man gör ett sånt här mönster så är det väldigt lätt att det blir tokigt någonstans. Nu hoppas jag att allting fungerar. För nu har jag i alla fall byggt det så som det ska vara. Om jag förstår det hela rätt. Jag har en pelare med observers och pisten som går hela vägen neråt. Och vi har en som går med facklor uppåt. Så vi kan väl helt enkelt prova nu. Jag vill åka ner. Men dörrarna är stängda och hissen är där nere. Så då trycker vi på knappen. Precis som när man är på ett stort hotell så tar det en stund innan hissen kommer. Vi måste nog jobba lite på säkerheten här så att vi inte har öppet. Men principen funkar ju alldeles utmärkt. Hissen är klar. Och den fungerar precis som jag hade tänkt mig. Och det tycker jag är fantastiskt bra. Jag har byggt för så att det är koppar som täcker ingången hela vägen när man åker. Men som ni ser så är det en hel del koppar kvar som behöver oxideras. Och det kommer ta ett bra tag innan det är klart. Trappan är klar. Det blev 2 stycken trappor ner till hissen ifrån det som ska bli enchantmentrummet. Och sen en trappa upp. Men hela det här hissprojektet tog mycket längre tid än vad jag hade tänkt mig. Så att vi får fortsätta med kontrollrummet i nästa video. Jag tycker det har varit väldigt kul att ha dig här idag och visa arbetet med hissen. Jag blir jätteglad om du vill ge videon en tumme upp. Och om du inte vill missa fortsättningen, ja men då ska du naturligtvis trycka på den där prenumerera-knappen här på kanalen. Ja, det är inte så svårt. Tills vi ses igen så får du ha en fantastisk dag. Ha det så bra och ta hand om dig. Hej då!